Rosenborg var väldigt intresserade och Hamrén ringde mig faktiskt en gång och pratade med mig. Och jag har fortfarande dåligt samvete där, för jag lovade honom den gången att ringa och säga och när jag hade bestämt mig. Men jag gjorde aldrig det tyvärr, så jag har dåligt samvete fortfarande. Men det gick så jävla fort, för Heerenveen slängde upp... Heerenveen var en av de två klubbarna jag valde mellan. Det var dem och Santander egentligen. Eller Santander eller vad de nu heter där nere. Så det var egentligen... Och sen så slängde de upp en stor peng. Och då åkte vi dagen efter och skrev på dagen efter där. Så att det gick så jävla fort. Så att man inte visste att vad jag skulle göra. Så 21 december tror jag det var. Så bestämde jag mig. Och den 23 december var papperna påskrivna. Och på väg tillbaka till Sverige. Så att... Det gick så jävla fort där på 2-3 dagar, så att därav Heerenveen. Får ringa Hamrén nu då och säga? Ja, han vet nog kanske om det, jag vet inte.